Good afternoon. Bonjour. Buenos días. Ciao. Dobrý den. Bog s váma. Merhaba. Salam aleikum. Jono potkivanu. Dobrý den. Yasas. Selam. Salam aleikum po arabiska. Sayonara på japanska. Och egentligen detta albanska som betyder, det gammal albansk hälsning som betyder må ni leva länge. Idag, ni har sett albansk folkdräkt. Man kunde tidigare skilja ur från vilken landskap man kom med sina dräkt. Det var mest kvinnor som gjorde för hand med ull, syd. Och som en kunnig svensk har sagt, ge till en kvinna en nål och en tråd och hon ska förvandla sig till en drottning. Även vi som har emigrerat och kommit här har burit med oss lite kärlek och minne från våra trakter. Vi vill försköna idag Borås, Borås kulturliv och försköna den kulturträdet med ett litet albansk kvist. Ma bën me dorë, ka të gotë sa unë në kohë.